Det är dags för den tredje unboxingen. Vi har fått in en väldig massa grejer. En hel påse full med. Vad tror du att det är? Jag tror att det är en film i detta. Det är min bästa gissning. Det var en film. Och jag ser redan nu vad det är. Snowbuddies! De talar, de tävlar, de är helt snövilda! Jävla tagline! Riktigt bra, tack så mycket för det. Nästa är ett till liknande ett brev. Nej, vänta. Frimaxklubben kommer att hänga mig nu. Kolla vad rev sönder. Rätt på mitten. Aj. Okej, nej. Det är ett Ice Age 4-spel med... Ice Age 2 tejpad ovanpå. Det här är något så speciellt. Som en aktivitets-CD-ROM. Unikt Ice Age 2-material. Ekollon, spel. Skogen, spel. Memory, spel. Landmärket, spel. Partyprylar, inte spel. Oj. Skärmsläckare, Ice Age 2 DVD-trailer. Oj. Dude, that's some good shit right there. Alltså. Riktigt mycket aktivitet på det alltså. Och sen fick vi det här också. Ice Age 4 Arctic Games. Jag har inte sett 4:an. Är 4:an med dinosaurier? Eller är det 3:an? Jag tror att det är 3:an. För jag tror 4:an eller 5:an, där är det UFO med. Ja, alltså jag slutade kolla efter Ice Age 1. Ja. Jag tyckte det räckte där. Bionicle Heroes-spelet. Den här har vi nu fått typ så här, alltså önskemål om tidigare. Då går vi till nästa som har tejpat ihop med något annat. Och vi kan öppna det här. Jag såg vad det var i detta. Det är en Barbie-film. Tack så jättemycket. Okej. Det är Barbie Pearl-prinsessan. Den här har vi inte sen innan. Den är från 2013. Titta, den här filmen vi tar upp exempel på. Den filmen kom ut 2013. Det och Barbie Pärlprinsessan. Det var ett bra filmår med andra ord. Mm-hmm. Den här filmen är lite bättre än den filmen som Basse la där. Ja, måste jag säga. Samma avstämmer igen. Jag tror det. Som har skickat någon. Fast vi vill ha mycket skit än vi blir av med. Alltså. Jönssonligan och den svarta diamanten. Det var ju den här filmen som de gjorde efter att Gösta Ekman... Ja. Efter att han hade hoppat av. Och den här filmen är inte bra. Den heter inte Jönssonligan. Den heter Jönsson... och ligan. Och ja, det står som att Jönsson och ligan. Det måste ju vara det andra. Ja. Men vad fan? Vi går vidare till ett brev. Brev. Förlåt för detta. Ledsen smiley. Och så är det Lilla Jönssonligan-filmen. Lilla Jönssonligan och Stjärnkuppen. Och Lilla Jönssonligan på Kollos. Så båda två av de nya Lilla Jönssonligan-filmerna. Oj. Okej, okay, Barsan. Okay. Nu ska jag visa hur man har paket på redet. Okej. Okay, visa det. Ja, just det. Titta, så gör man. Vänta, va? What? Är det en mössa? Ja, är det inte någon sån här från Mupparna? Det kan vara. Du kan inte på den, Barsan. Jag ska bara se om det står någonting. Den står bara 100% polyester. Du har ju den bästa famnöjden. Då tar vi nästa. Oh shit, det är knark. Oh my god. Peppermint. Jag antar att det där är ingrediens i bris. Det känns ju dock lite suspekt när man får en påse som sånt här torkat gräs. Det luktar ju pepparmynta i hela rummet nu, så att antagligen så stämmer det. Nu är det nog filmer på gero. Eller? Inte va? Aha. En klappa. Ett klappträ. Danska är ett så fint språk. Ja. Klappträ. Tack så mycket. Ja, jo. Det kan vi egentligen göra film på riktigt alltså. Ett rosa paket, kan det vara en Barbie-film? Ja. Barbie julsamling. Tre magiska filmer. Nötknäpparen, en julsaga och en perfekt jul. Blir inte din jul bättre nu, Basse? Vänta, va? Bonusmaterial. Lev i en ballettdröm. Dokumentär. Vad egentligen kan vara det? Alltså, jag ser på dig hur intresserad du är av den här dokumentären. Yeah. Alltså. Alla tre skivorna var där. Man hade önskat att någon tappades bort av Postnord. Ja. Okej, här har vi en film till. Gustav 2. Är det ett till exemplar av Gustav 2? Jag tror vi ska ta hinten, va? Recensera den. Det känns som man kör så här tag team wrestling, va? Ja. Byter till... Lämna över stafettbilen. Precis. Se vad det kan vara i den här. Vänta, va? Sömnproblem, avspill, fall i sövn. Garanterat inga biverkningar. Med den där bilden på omslaget. Okej. Okay. Hypnosskiva har jag fått. Tack så mycket för det. Ja. Men det var någonting mer i den. En anknäbb. Det som man ska göra sina snarkningar lite roligare. När man somnar. Tack. Ja, vi gissade. Det var en till Barbie-film. På äventyr i rymden. Den här ser fruktansvärd ut. Alltså, vi har ju snart alla Barbie-filmer som har släppts. Ja. Okej, det är en film, vilket man kan gissa. Är det Barbie? Nej, det är ingen film.
Det var? Animal Soccer World till PlayStation 2. Oh yeah. Kolla på den här mardrömsmaterialet här bak. Det är som taget från den här jordgubben. Ja, jo. Det ser ut som aporna från Ape Escape, fast typ såhär förvrängd. Jag fick ett brev också. Här får ni det underbart dåliga spelet Animal Soccer World, en samproduktion mellan Phoenix Games och Dingo Pictures. Vad kan gå fel när Dingo gör spel? Det är en bra fråga. Det är till rosa paket, eller till rosa brev. Med en till Barbie-film. Den magiska regnbågen. Upptäck hemligheten i Kristallpalatset. Okay. Någonting säger mig att det där Kristallpalatset går att köpa i närmaste butik. En film. Masha och björnen. Så möttes de. Det låter som en rysk folksaga. Det är för det. Det är det. Masha och björnen bygger på en gammal rysk saga. Okay. Men det är inget gammaldags över den imponerande, vackra animerade tv-serien som redan har gjort sitt segertåg världen över. Så. Vilken vackra animation snackar ni om? Den här? Jag ser ingen vackra animation. Nej. Någonstans. Nu öppnar vi breven här då. Hej Felix. Hej. Du gör så grymma videos på YouTube. Tack så mycket. Jag har en fråga. Skulle du kunna recensera SVT-serien Klassen? Det skulle göra mig superglad. Hälsningar, Becka. Har du sett någonting från den? Faktum är att jag har sett någonting från den. Jag med. And it seems pretty bad. Yep. Det kommer nog hända någon gång. Ja, yep, definitivt. Kan inte svara på när, men det kommer hända. Nästa brev. Oj, oj, oj. Fancy adress. Skriver man. Tjena Monty Phantom Creations. Ni har grymma videos. Speciellt för er recenserar. Jag har precis kollat på en serie som heter Klassen. Som gick på SVT. Jag tyckte den var lite cringe. Det skulle vara kul att recensera den. Mina tjejkompisar Alva, Becka och jag och Karo har kollat på era videos. Det skulle vara kul om du gjorde en recension på dem. Ha det! Om så här många vill att vi ska recensera Klassen, då kanske vi får göra det snart. Alltså det känns väldigt lovande. Ett brev till från samma person. Kanske en av de andra kompisarna som hon... Kan vara. Hej Felix recenserar. Och det är ju du Felix. Ja, det är jag. Skulle du kunna recensera Klassen? Det är en stel och cringe serie som går på SVT Barn. Det skulle vara kul om du gjorde recension på den. PS, dina Felix recenserar är urgrymma. Jag skrattar alltid när jag ser dem. Kram Alva. Ja. Alltså nu borde du egentligen läsa lite fel. Men... du brevet rätt till mig. Men, tack så mycket. Nästa brev sparar jag till dig. Då är det säkert det brevet till dig. Okej, okay. Något som inte är ett brev. Det här är inte ett brev. Alltså bara så tekniskt sett så är ju allting i den här posten ett brev. För det skickades ju med posten. Ju. Du ska alltid komma och förstöra. Säger jag, nej, det var inte bra. Det är jobb, det är jobb. Det är därför ingen vill så här komma och ha filmkvällar hemma hos mig. Ja. Jag bara skriva, du, du. Du minns vad du sa i den förra. Ja, det var någon som sa förra. Tack så mycket för det skitet. Hur lång är den? För lång. Hur lång är den? Den var inte så lång som jag trodde. 66 plus 10 minuter. Ah. Jag vet inte vad de menar. Det kan inte vara hela serien då. För det, hade det varit hela serien så hade det varit så här typ evighetstecken. Precis. Nu har vi nog tyvärr PostNord att tacka för det. Nej. Det ligger VHS-delar då. Barbie i Svansjö. På VHS. Yep. Den är inte riktigt tillbakaspolad heller. Så någon har sett så här, nästan hela den bara, nej. Jag stänger av. Det får räcka. Men ja, den verkar gått sönder i posten. Yeah. Jag tror vi har den på DVD också. Så vi kommer kunna se den. Ja. Yeah. Men tack så mycket ja. Ändå. Nej. Rats the movie. Live action också. Ja, jo, det finns. Det existerar tyvärr. Men hur kan de då ha jättestora huvuden? Det funkar inte. Nej, så de har ju typ såhär photoshopat deras huvud. Ja, de är jättestora. Ja, det ser inte så glad ut. Jag vet inte vad... Gillar du inte Bratz? Jag såg precis att en av bilderna på baksidan. Där är det typ en publik som håller upp så här text eller bokstavsskyltar. Ja. Som skriver ordet Bratitude. Okej, okay, jag stänger av nu. Fuck. Vad fan? Det är en film. Hotet från yttre rymden. Och på baksidan ser vi ingen mindre än Kjell Bergqvist. En pastisch på 50-talets rymdinvasionfilmer i kombination med svensk pilsnerfilm. Det är flygande tefat i fisklina och folierobotar i fartfylld krock med rockabilly-kulturen. Aldrig någonsin har talat om den här filmen än. Nej. Det ligger någonting här. Vänta, va? Det är sådana samlarbilder på dem. Tror jag. Ja, vi får definitivt ha kvar på den här. Vid det här laget har vi lärt oss alla brev som är rosa innehåller en Barbie-film. Så se om det stämmer i det här fallet också. Och vet du vad? Det stämmer. Jag antar att alla de här är från samma person. Så det är roligare om vi inte är det. Ja, jo, om det är typ personer liksom oberoende av varandra har tänkt samma tanke. Barbie Rock'n'Royals.
Det var ju den här som jag nämnde i Barbie, prinsessan och popstjärnan. Att den var nästan exakt likadan som prinsessan och popstjärnan. Tack så mycket. Kan det vara en Barbie-film? Det är vår tur där idag. Oj, oj, oj. En till Barbie-film. Oh, vi fick två ledaren. Barbie på äventyr i rymden. Ja, vi har två stycken av den här nu. Vad ska man säga? Tack. Livsluten tog slut där alltså. Tack för det. Okej, det är en film. Är det en Barbie-film? Nej. Oj. Det är Barna Hedenhös uppfinner julen. Var den bra? Jag såg ingenting av det faktiskt. Det inte heller. Nej, jag har ingen aning om vad den är. Det allra sista, det är ett brev. Mm. Varning för attitydskontinens. Inkontinens. Inkontinens, sa du förlåt. Attitydsinkontinens. Vet du vad? Mm. I'm gonna do. I'm gonna, jag kan gissa. I'm gonna typa det. Ska jag gå under med detta nu? På stan. Mm. Tjena, varning för attitydsinkontinens. Bara tänkte att ni skulle få veta. Ja, du har förstått mina glasögon nu. Du får förstå. Skicka räkning sen. Japp. Tack så mycket för det här klistermärket. Det var inget mer nu, va? Tack så mycket till alla som skickade in grejer. Och här är adressen ifall ni vill skicka in någonting mer. Mer grejer. Ja, det var det. Det var det. Hejdå. Hejdå.